Lax. Det finns flera olika laxarter i Atlanten och Stilla havet. Lax lever i både sötvatten och saltvatten. Lax är en av våra favoritfiskar vid middagsbordet. Om du vill göra rätt val ska du välja lax som bär ASC-loggan. Om en produkt är märkt med ASC-loggan innebär det att odlarna minimerar laxodlingens påverkan på miljön och stöder lokalsamhället. Idag kommer ungefär 30% av all lax som produceras runt om i världen från ASC-certifierade ansvarsfulla vattenbruk. Alla laxprodukter som bär ASC-loggan är spårbara hela vägen från odling till slutkonsument. ASC, det ansvarsfulla valet för odlade fisk- och skaldjursprodukter. För människorna, för planeten, för framtiden.